Jo, jag blev forskare för att jag ville bota cancer. Och då ska jag säga någonting om cancer. Det är vanliga celler som bildar, som blir cancerceller. Så det är våra egna celler som blir det. Och det sker några förändringar. Normalt så har vi en kontrollerad replikation. Men sen finns det cancergener som vi kallar för onkogener. Får man en onkogen så börjar den växa mer. Och då får vi upptäckt att det ger replikationsstress och DNA-skador. Det ger skador när man försöker dela DNA. För innan man delar cellen så måste man först dela DNA. Och det kan ge då skador här väldigt tidigt i cancern. Men också senare så blir det skador på grund av att man kan ha en defekt i en DNA-reparation för att reparera de här skadorna. Vi kan få hypoxi i mikromiljön. Vi kan få oxidativa skador. Så det här bidrar till att i cancerceller så har vi väldigt höga nivåer av DNA-skador jämfört med normala celler. Det vi har använt under de senaste 100 åren är strålterapi och kemoterapi och så vidare. Och de här behandlingsmetoderna har kommit fram till av en slump. Men det man har sett är att alla de här har en gemensam faktor. Det är att de alla skadar DNA. Så att alla de här, förutom kirurgi, så har de metoder vi använder för att behandla cancer är att vi orsakar DNA-skador. Man har prövat massa andra saker också. Som då inte har man inte gått vidare med och etablerat som en behandlingsmetod mot cancer. Under alla tusentals år så har man ju prövat vad som helst. Men det är de som orsakar DNA-skador som också kan man använda för att bota cancer. Men det vi upptäckt då är att cancerceller har väldigt höga nivåer av DNA-skador själva. Vad kan då hända? Ja, antingen så kan man reparera de här skadorna. Då överlever cellen. Men då får man också mutationer, sådana som Kerstin pratade om, man får de förändringar i DNA som gör att det kan bli en cancer. Så att vissa celler kan då först reparera och sen överleva och få genetiska skador. Som då gör att de här cellerna är förändrade mot de normala cellerna. Men några av de här cellerna, de kommer också att inte kunna reparera sina skador. Och då kommer några få av de cellerna att dö. Och de kommer då ha fatala replikationsskador och dö. Så det jag tänkte då, att hur ska vi då kunna göra för att kunna behandla cancer? Jo, om vi stoppar den här reparationen och får att det inte blir reparation. Ja, men då skiftar vi balansen och så dödar vi cellerna istället för att de överlever. Så att vi tar fram hämmare här mot reparation för att kunna döda av dem. Och det vi har gjort som har fått en del uppmärksamhet är att vi har sett då, till exempel om man har en defekt. Om man har ett fel i reparationen. Så är det äggstocks- och ärftlig äggs- och bröstcancer. Och det vi gör då är att vi har tagit fram en hämmare mot ett enzym som heter PARP. Och det behövs precis för att kunna reparera de här skadorna som uppstår när man delar DNA. Så då kan vi växa ut tumörer som är då antingen saknar den här genen eller som har genen. Och sen ser vi när vi tillsätter en sån här hämmare att den försvinner bara från den muterade cancern. Det här gör att vi kan göra en behandlingsmetod som är absolut skräddarsydd. Som gör att vi kan ta bort tumörerna. Vi kan se det här nu också i patienter. Det här är en patient en patient som kom in med en äggstockscancer. Efter 4 månader med PARP-hämmare så har den här tumören där försvunnit. Och det som har skett då, det som är skillnaden mot cytostatik och strålning är att den här ger inga biverkningar. Det här proteinet, PARP, behövs bara för cancern, men inte för de normala cellerna. Så att vi kan med den här metoden ta bort cancern utan att ge de biverkningar som cytostatika ger. Och det här har nu prövats det pågår över 100 kliniska prövningar i olika stadier, till fas 3 också. Och ofta så ser man, det här är en vattenfallsplott brukar man säga. Och då ser man då hur tumören förändras. Och då kan vi se att en del av de här patienterna, de blir helt av med cancern. Så att de här har fått en långtidsverkande effekt. Medan de andra här, de hamnar i mitten någonstans. Vi ser då naturligtvis att tumörerna krymper. Och i snitt så får de här patienterna leva i snitt 1 år mer. Och jag har fått väldigt många e-postmeddelanden och goda hälsningar, pårop och folk som hejar på mig och tycker det är jätteroligt att de har fått den här behandlingen. För att också
kunna leva längre och vara med sina barn. För det här drabbar ju ofta unga kvinnor, den här typen av sjukdom. Men här ser vi det. Vi ser bara fåtal. Man kan ju se det här. Dels så kan vi då säga att nej, men jag tycker det här är jätteroligt. Vi har nu kunnat tagit fram en behandlingsmetod som faktiskt fungerar. Vi kan få kvinnor som annars skulle vara döda att leva. Men tyvärr så insjuknar de igen i sjukdomen. Så att vi botar inte cancer. Jag kan vara ganska glad att vi har tagit fram en behandlingsmetod som fungerar effektivt för den stora flertalet av patienterna. Men tyvärr så var det inget botemedel annat än kanske då för någon långtidsverkan för ett fåtal patienter. Det vi har gjort nu, vi har tagit fram en skräddarsydd behandling. Det har många andra gjort också. De senaste 30 åren så har biljoners dollars använts för att ta fram skräddarsydda behandlingar mot cancer. Och det här har man nu sagt att det här är det sättet som vi ska ta fram. Individanpassade skräddarsydda behandlingar, det är det som hela sjukvården ska ta fram i framtiden. Och det här är det som man investerar bara inuti. Man säger det att det här är det sättet vi ska gå in i framtiden. Men tyvärr så är det så att vi har 22 000 gener och hur de interagerar är väldigt komplext. Och vi kan få resistens. Och cancern kan ju också fortsätta förändra sina genetiska material. De har ju så höga nivåer av skador som kan förändra och ändra genotyp och bli resistenta. Vi kan också se att en kollega till mig, han tittade på olika delar i cancern och såg att de olika delarna hade helt olika genetiska förändringar och hade olika typer av förutsättningar. Om man tog en biopsi från den här sidan så sa man att du hade en god prognos. Och så tog man den från den andra sidan, tumören, som nej, du hade en dålig prognos. Du kommer att dö inom ett halvår, men där fick du leva ett 2 år. Det är så att tumören är väldigt heterogena. Det är inte så att det växer ut en cancer från en cell, utan det är kongruerande. Alltså det är flera processer som sker samtidigt. Och sen också är det så att den här genotypen, vad genuppsättningen säger, det är inte säkert att vi förstår fenotypen. Det är så att och hur ska jag kunna beskriva det här, att genotypen inte är densamma? Jo, vi kan ha personer som sitter och lyssnar till exempel på ett sånt här seminarium och är väldigt intresserade. Men sen så kan man gå ut och sen dricka en öl och sen kan man vara väldigt stojig och stimmig. Här sitter ni tysta, men om vi skulle träffas klockan 11 ute på en pub så kanske ni skulle vara väldigt mycket stimmigare. Och så att det är fenotypen förändras. Men genotypen är ju densamma, ni är ju samma personer. Men ni kan förändras beroende på miljön. Så att cancern är hela tiden olika typer av miljöer. Så att det gör att fenotypen förändras. Här så verkar ni vara väldigt tama och lugna, men kanske inte senare, vem vet. Men och sen den här individanpassade behandlingen som vi har tagit fram, de här skräddarsydda behandlingarna som vi har satsat då miljarders på att utveckla, de botar inte cancer. Inte en enda av dem botar cancer. Det man kan göra är att göra dem till kroniska sjukdomar. Det här är fantastiska. Naturligtvis är det fantastiskt att vi har kunnat göra en del sjukdomar mer kroniska med hjälp av de här skräddarsydda behandlingarna. Men de kommer inte att bota cancer. Så nu säger vi att vi ska bara göra det här. Vi ska inte göra någonting annat. Men jag säger att vi ska behandla cancer. Jag tror att den ska fungera på alla. Den ska fungera på alla patienter, den ska fungera på den här heterogeniteten och den ska också vara kurativ. Så istället för att titta på det där så tänker jag att det här är intressant. Och då börjar jag från ett vitt papper och så säger man, vad vill vi då? Om vi ska då ha en ny behandling, hur vill vi då att den ska fungera med tanke på det, med hjälp av det vi känner till? Jo, den ska nog orsaka DNA-skador, för vi har testat så mycket genom historien. Och bara de som orsakade DNA-skador kan faktiskt bota och behandla cancer. Vi har botemedel. Cytostatika kan bota cancer. Strålterapi botar cancer. Strålterapi och kemoterapi är de vanligaste sätten att behandla cancer idag. Och också de mest effektiva förutom kirurgi naturligtvis. Så att vi vill orsaka DNA-skador. Vi vill utnyttja de höga nivåerna av skador inuti cancern. För att få cancern att dö, men inte de normala cellerna. Vi vill att de ska slå mot delande celler och att vi ska slå mot ett protein som normala celler inte behöver, men som cancercellerna absolut behöver.
Och det här kan, det har gjorts massa knockout-försök. Man växer ut djur som saknar gener. Så då ska man titta på dem, de icke-essentiella. Och så ska det vara möjligt att hämma med en liten molekyl. Så jag gick igenom listan. Det är inte värre än så att man kan sätta sig ner och göra ett hårt arbete och gå igenom generna. Och det jag kom fram till, det var att det här proteinet som ingen studerar i princip. Det här är ett T-homologprotein. Det är viktigt. Det här fyller alla de här kraven. Nästan inget annat gör det. Men det här proteinet gör det. Så det vi har gjort är att det här är ett enzym, det här är ett protein som normala celler inte behöver. Och som ett djur inte behöver. Men när vi växer ut tumörer och sen så tillsätter doxycyklin i vattnet, vilket gör att det här proteinet försvinner. Då kan vi se att tumören också försvinner. Så nu har vi hittat ett protein som är icke-essentiellt för normala celler, men som är essentiellt för cancer att överleva. Då renar vi upp det proteinet. Vi satte upp screenade kemiska bibliotek och hittade hämmare. Och sen så anställde jag då sån som Fredrik, läkemedelskemister, för att ta fram organsynteskemister för att ta fram en bra hämmare. Vi har nu det här är en 4 nanomolar hämmare av det här proteinet. Och vi har kristallstrukturerna på det här också så att vi förstår dem. Och det vi kan se med den här proteinet är att de dödar av cancercellerna men inte primära celler. Så att cancerceller dör. Om vi tar primära celler så kan man se då när börjar de här cellerna bli beroende av den här vägen för att överleva. Då ser vi att om vi tar bort telomeras så fortsätter cellerna att leva. Men de är inte cancerframkallande och de kan inte dö av våran hämmare. Men när vi däremot tillsätter onkogener och tar bort P53 kan man säga. Så ser vi att nu blir de känsliga mot våra hämmare. Så att det är precis i det steget när de här cellerna börjar bli cancer så kan vi döda av dem med våra molekyler. Och vi kan se att det här också tar och tar bort cancer i djur. Så det här är gruppen nu som arbetar med det här. Och vi har naturligtvis en hel del samarbeten, framförallt i Sverige. Men jag vill också tacka då naturligtvis Göran Gustafsson stiftelse för att vilja stödja det här arbetet. Så tack så mycket.